En saga om månen. Det var en gång en måne. Månen trodde att allt ljus i världen fanns inom honom och han kände sig ofta väldigt stolt över detta. En dag kom jorden och besökte månen. Månen stirrade på ett ljussken långt borta. Vad stirrar du på så intensivt, månen? Något glimrar där borta. Det är det jag kollar på. Det där är stjärnor. Det är därför de glimrar. På grund av ljuset. Jaså? Lyser de starkare än vad jag gör? Det är omöjligt. Jo, det är fullt möjligt. De lyser väldigt starkt. Aldrig i livet. På natten lyser jag upp hela jorden. Människor använder sig av mitt ljus för att hitta rätt väg när de vandrar i mörkret. Okej, om du inte tror på mig, varför åker du inte dit och frågar dem själv? Och tar reda på det på egen hand? Ja, bra idé. Det ska jag göra. Jag tror inte du kan resa så långt dock. Det är 1 miljon kilometer bort. Du skulle aldrig klara av att resa så långt genom rymden. Jag bryr mig inte om hur långt bort det är. Jag vill säkerställa att jag är det starkaste ljuset i världen. Att det inte är några löjliga små stjärnor. Månen åkte iväg mot platsen där stjärnorna lyste. Månen reste och reste. Men hur snabbt han rörde sig nådde han inte stjärnorna. På vägen dit reste han förbi flera andra planeter som frågade honom var han var på väg i en sån fart. Hej månen, var är du på väg? Tydligen finns det några löjliga glömda stjärnor som lyser starkare än mig. Jag vet att jag är det starkaste ljuset, men jag vill säkerställa att det bara är ett rykte. Haha, tror du verkligen att du lyser starkast? Okej, fortsätt du, så får du ta reda på det på egen hand. De andra planeterna skrattade sinsemellan, medan månen buttert fortsatte sin resa. Hej månen, min vän. Var är du på väg? Jag är på väg för att träffa några stjärnor som tror att de skiner starkare än mig, månen. Ingen skiner starkare än mig. Du tar ju ljus från mig. Du utstrålar inget eget ljus. Stjärnor lyser med sitt eget ljus och ja, de är faktiskt mycket större än vad du kan tro. Det här måste vara ett skämt. Jag ska bevisa för dig att jag lyser starkast av alla. Vi ses. Medan månen fortsatte sin resa börjar han sakta se stjärnorna på avstånd. Haha, de ser pyttesmå ut. Precis som jag trodde. Vänta bara tills jag får berätta om det här för de andra. Han ökade takten och åkte ännu snabbare. Men ju närmare han kom stjärnorna, desto mer började han svettas. Och han kände sig plötsligt väldigt varm. När den trötta månen äntligen nådde sitt mål var han utmattad och överallt omkring honom var det ljus. Månen kunde inte tro att det var sant. Han tittade uppåt och såg en enorm stjärna. Den var helt gigantisk. Och herregud, du skiner så starkt. Jag kan inte tro det. Hur kommer du säga att du ser så liten ut på avstånd, men när man kommer nära är du så stor? Haha, det verkar som att du inte har någon koll på stjärnor. På avstånd såg du bara ut som en gnista. Men på nära håll är det nästan som att hela du brinner. Okej, lyssna nu. Vi kallas stjärnor. Vi existerar i många olika storlekar och finns på många olika platser i förhållande till var solen befinner sig. Wow! Ni är verkligen vackra skapelser i rymden. Du lyser och gnistrar så starkt. Jag hade ingen aning om att det fanns någon som lyste starkare än vad jag gör. Vi är alla speciella på vårt eget sätt. Du är också vacker och lyser starkt på många sätt. Månen tackade stjärnan och började sin resa hemåt igen. När han passerade planeterna frågade de honom vad han hade lärt sig om stjärnorna. Hej månen, sakta ner. Träffar du några stjärnor? Ja, jag trodde att jag hade det starkaste ljuset av alla.
Jag kunde inte tro något annat tills jag hade sett det med mina egna ögon. Jag har till och med lärt mig att även du är en stjärna. Månen reste vidare och tänkte på stjärnan som han hade mött. Han mötte några andra planeter som frågade honom samma sak. Haha, hej, hur var din resa? När jag såg hur starkt stjärnan lyste förstod jag att jag inte är den enda som har ett starkt ljus. Det finns många andra som skiner starkt omkring mig. Jag är glad att du har lärt dig detta. Du var den enda som inte visste. Men månen fortsatte att lysa starkt och var lycklig. Vi ses snart igen. Månen nådde till slut sin plats i rymden nära jorden. Han var trött men hade lärt sig en viktig läxa den dagen. Hej min vän. Jag hoppas att du lyckats få svar på dina frågor. Kom bara ihåg att alltid vara ödmjuk. Och tro aldrig att du är bättre än alla andra utan att veta något om dem först.